Och så ska jag ta åt honom, men det är bara råvar på de här sådana som mig idag. Alla andra är med mig. Det är inte John där med mig. Det är fullt så mycket piss på ryggen. Så mår du lite uppmaning. Du klarar väl det för att du går på nätet? Jag går på nätet, ja. Det är fint. Kom igen. Live. Prova oss. Okej, vänta. Det är näst bästa hemkamp i år. Den bästa var mot Lars Nils Gurska. Och du sa? Hi Jenny. Är du? Ja. Kan du se som var bättre? Sist mot Örskog. Det var en bra kamrat då. Ja. Spelade fan bra. Två dropp nu i bänken. Den viktigaste dropp. Mycket bra spel. Kom. Mycket bra spel. Det är det som kom på det riktigt mot Ante dåliga lag. Han måste vinna. Det är en viktig kamp nästa. Man vinner nästa också. Vi träffar en gång. Nej, jag får typ på 21 där. 21? Ja. 22. Ja. Lappen 2 mål. Ja, det är ditt lag då. Ja.